Hej och välkommen till Din ekonomi. Idag så ska vi prata om sociala medier och hundar. Men vi börjar med fällorna på nätet som kan kosta dig massor med pengar. Och det är alldeles i onödan. Och det handlar om att vi betalar för tjänster som till och med kan vara gratis. Men där en girig mellanhand snor en del av kakan. Vi har tagit reda på hur du skyddar dig. Det var när Sven Rade skulle köpa ett elektroniskt inresetillstånd till USA åt sig själv och sin son som han blev lurad att betala $200 i onödan. Först när han fick tillstånden upptäckte han nämligen att de egentligen bara kostade $14 styck och att han helt enkelt hade handlat via fel webbplats. Och det var ju lurigt för att den falska sidan var egentligen mycket, mycket, så mycket proffsigare ut än den originalsidan som jag såg sen, så att det... Så det var svårt att värja sig. Det är klart att det känns pyrt och man känner sig korkad. Det är inte roligt. Och dessutom så var det ju pengar som man kunde ha gjort något mycket roligare för. Det kunde ha ätit en fin middag tillsammans eller så. Men det, ja. Och att människor blir lurade att betala för tjänster som egentligen är gratis på nätet börjar bli så vanligt att Konsumentverket nu varnar för att det gäller att vara extra uppmärksam. Allra vanligaste bil- och bostadsvärderingssajter där du luras att tro att du får en gratis värdering när det i själva verket kostar pengar. Andra varianter är att du blir erbjuden hjälp att ordna snabblån mot ersättning, fast det enda tjänsten gör är att länka dig vidare till ett snabblåneföretag. Vi på Konsumentvägledningen, vi får ju sådana här samtal varje vecka. Dels folk som tror att de har gjort någonting som inte ska kosta pengar och sen får de en faktura. Eller så tror de att de har gjort någonting som de ska betala en låg summa för och det kostar mycket. Men varför är inte det här olagligt då? Ja, vi har ju avtalsfrihet. Alltså i princip får du ju sälja konserverad gröt. Du får sälja nästan vad du vill, bara du talar om vad det är du säljer och vad det är du tar betalt för. Och det är ju det som är lurigt, att man talar om med väldigt små bokstäver vad det här kostar. Men det finns sätt som du kan skydda dig på. Läs villkoren, leta efter kostnader och leta efter om du har bundit dig för någon längre tid. Många av de här sakerna kan ju vara abonnemangssaker som kostar under en längre period. Kolla på Konsument Europa. De har bra tips när det gäller såna här sidor. Men vad ska jag göra om jag har blivit lurad? Du kan tala om att du har ångerrätt i 14 dagar. Du kan hänvisa till den regeln och bestrida fakturan på den grunden. I framtiden kommer jag vara mycket mer försiktig med när jag köper saker på nätet och kolla priser en gång till. För det här var ju alldeles för mycket pengar för att det skulle vara riktigt roligt det. Nu till en helt annan sida av internet. Genom sociala medier går det att söka jobb på ett helt nya sätt och kanske hitta jobb som ännu inte finns. Så här ser det ut när Jenny Lundgren söker jobb på nätet. Jag är trendkänslig och en van omvärldsbevakare. Och det gör att min kommunikation blir relevant och dynamisk. Det var så jag sa i en av mina filmer som är en snutt av en längre serie som ju då är liksom kärnan i min anställningskampanj. Jenny Lundgren har utlyst en tävling på Instagram där hon själv är priset. Genom att först skicka ut nomineringar med snigelpost har hon försökt locka arbetsgivare till hennes Instagramkonto där de kan kolla på hennes filmsnuttar som tillsammans presenterar vem hon är. Jag vet ju att det är rätt så jäkla kaxigt att säga att här är jag och var med och tävla. Ja, men jag gör det här med glimten i ögat och att jag har lite självdistans till det hela. Det finns många olika plattformar man kan utnyttja när man söker jobb. Man kan till exempel använda Instagram, Facebook, Twitter och LinkedIn. Ett annat sätt är att ladda upp en presentation på YouTube. Men ger det någonting att söka jobb via sociala medier? Och hur ska man egentligen göra för att nå ut? Många jobb, de läggs bara ut via sociala medier, eller i alla fall först. Så det gäller, är man inte med där så missar man många chanser. Och hur man hittar dem, det är exempelvis att man söker på hashtags. Vanliga hashtag för jobbsök är karriärtips, nytt jobb, ledigt jobb. Eller så får man vara kreativ, för det är ju en del som lägger ut sina jobb. Så att, och även bransch, olika branschtaggar, restaurangjobb etc. Att man sök på olika hashtags, kolla läget, fråga andra.
Att följa drömarbetsplatserna via sociala medier är också ett sätt att få information om företaget, vilket gör att du verkar påläst under en eventuell intervju. Och har du de då dessutom sett att du över tid har följt dem, då är du väldigt äkta att du verkligen brinner för just det företaget och den branschen. Och kanske det är så att de så småningom ska expandera och behöva ta in ny personal. Och då kan man ligga steget före genom att vara på och höra av sig då. Men det är många som fattat grejen med sociala medier, så att det gäller att sticka ut. Jag upplevde absolut att det var lite läskigt att liksom trycka på startknappen och okej, nu ska jag göra en big deal av det här. Bara liksom att man sticker lite utanför trygghetszonen, och då det innebär så mycket mer att man hörs och syns. Så långt Jenny Lundgrens jobbsökande. För arbetsgivarna har sociala medier på motsvarande sätt blivit en väg att hitta arbetskraft. Samtidigt kan en blivande eller nuvarande arbetsgivare skaffa en bild av dig genom några klick på nätet, så det kan vara bra att hålla tand för tunga. Hej, Anna heter jag. Sociala medier har blivit en viktig kanal för många arbetssökande. Men många företag har också uppmärksammat möjligheten att headhunta kompetent personal med hjälp av sociala medier. Allt fler typ av företag och även offentlig förvaltning flyttar in på sociala medier nu, mer eller mindre. Så att de hittar liksom personer som har en viss typ av kompetens, och sen så vill man headhunta dem. Och så jag vet, många som får, och de har redan jobb, många, och så får de ett erbjudande om, skulle du vilja jobba här istället hos någon konkurrent och så kanske bättre saltad lön och så här. Och om inte annars är det väldigt smickrande att någon liksom har letat upp en. Rekryteringsföretaget Define Finance är ett av de företag som fått upp ögonen för hur sociala medier kan underlätta rekryteringsarbetet. Har jag fått in en tjänst mot en kravprofil så går man ut på LinkedIn och med vissa typer av ord och beroende på geografi eller vad det nu är, att man faktiskt aktivt söker upp kandidater där. Och då skulle det inte vara konstigt för mig att jag skickar iväg ett inmail eller liknande och stämmer av. Du har den här profilen, den ser väldigt intressant, jag har en tjänst. Och där händer det ju faktiskt att en del personer är sådär, nej men gud, den här hade nog inte jag kommit i kontakt med annars. Men det handlar inte bara om att man syns på sociala medier, utan också om hur man syns. Tänka lite CV-tankar där också. Det ska vara i kronologisk ordning. Var aktiv på LinkedIn också med kanske dela saker som du själv, artiklar eller liknande som du intresserar dig för. Hör av dig till rekryterare till exempel, till mig. Och är så här, men nu är jag ute och söker nytt jobb, och nätverka på de plattformarna. Samtidigt som sociala medier kan göra dig eftertraktad på arbetsmarknaden kan det också föra med sig negativa effekter om du inte ser upp. Det är ditt helhetsintrycket som skapas, så att det är en hällristning, ditt digitala CV. Mycket av det kan man inte sen ta bort. Nej, men att man som i all social media lite tänker på vad man skriver, för att det syns ju och det sprids ju väldigt fort, och som sagt, det är ju en del av ditt personliga varumärke. Jag är sjukt organiserad och har alltid full koll på läget. Ja, där lämnar vi Facebook och Instagram åt sitt öde för mer handfasta ting. Den 27 april bröts en mycket lång uppgång på Stockholmsbörsen, och sedan dess är fallet ungefär 6%. Nu har vi med oss Lena Fahlén här. Vad är det som har hänt? Varför har börsen tappat så? Jag skulle säga att en stor del av förklaringen ligger i att det varit väldigt stökigt på räntemarknaderna. Så att även om vi fortfarande har väldigt låga räntor, så har svenska långräntor tredubblats under ett par veckors tid. Och snabba och kraftiga ränteuppgångar, det gillar inte aktieinvesterare. Så det är nog den största förklaringen. Och varför blir det så då? Att räntorna gått upp hänger ihop med att oljepriset har stigit något, och så lite starkare konjunktursignaler från Europa. Sen tror jag också att många har legat positionerande för fallande räntor. Och så när det ser ut att det blir inte riktigt så här dåligt som vi kanske trodde, Då säljer man av och då stiger räntorna. Då blir börsen orolig. Mm. Skulle du säga att börsen är övervärderad?
Börsen är på ansträngda nivåer, skulle jag säga. Och det beror på att vinsterna har sprungit före börsutvecklingen. Vi har handlat på förhoppningar och förväntningar. Och nu vill det till sig att konjunktur och vinster tar fart. Och det vi ser lite grann här från senaste rapportperioden det är att vinstutvecklingen i Sverige och Norden var helt okej. Men det är väldigt mycket växelkursen som har. Vi har en svag svensk krona och det har gjort att vinsterna har hållit uppe. Underliggande försäljning har inte varit så där jättemycket att hänga i julgranen. Så det är ett orosmoment när vi går framåt här. Ja. Så, det låter ju som att du tycker att nu börjar det vara någonstans i vändningstrakterna. Vad ska jag då göra om jag sitter med lite pengar som jag inte... Jag tror att som alltid så ska man vara noga och sprida sina risker. Man ska inte lägga alla ägg i samma korg. Och vill man inte vara så aktiv själv, då är det jättebra en allokeringsfond. Då kan förvaltaren välja mellan aktier och räntor och kanske råvaror och hedgefonder och försöka parera de här marknadsrörelserna. En annan sak man kan tänka på det är också att sprida när man går in på börsen. Så man inte råkar gå in just då den här 27 april till exempel, utan att man sprider in sina insättningar. Men vill man krydda lite så tycker jag att Europa fortfarande är lite spännande. Japan händer mycket spännande saker. Också. Så det finns lite spännande regioner här i världen. Något som är no-no? Jag tycker att man ska vara försiktig med ränteobligationer, alltså långa räntefonder. Därför att även om räntorna stigit här senaste tiden så är vi fortfarande på historiskt låga nivåer. Och i takt med att konjunkturen då förhoppningsvis förbättras, amerikanska centralbanken börjar höja räntorna, då kommer räntorna stiga ytterligare. Och då kan du få negativ avkastning på din obligationsfond. Så det tycker jag man ska vara försiktig med. Hur pass påverkade vi av den amerikanska ekonomin? Ganska mycket. USA är fortfarande dragloket här i världen. Nu har vi fått en del oroande signaler där. Och det har också satt lite sordin på börsstämningen här med statistik som har varit lite svagare än förväntat. Nu hoppas många på att det var mycket dåligt väder i USA här första kvartalet och att vi då ska få lite starkare statistik här igen. Men det är lite grann upp till bevis. Mm. Upp till bevis. Mm. Tack för att du kom hit. Mm. Tack så mycket. Och därmed lämnar vi börsen för något betydligt mer jordnära. Under våren är det säsong för att köpa hund. På sommaren har man oftast lite mer tid att ta hand om en liten valp. Men hur stor är egentligen prislappen för vår fyrfota vän? Nu under våren är det många som väljer att köpa hund och välkomna en ny medlem till familjen. Men det är dyrt att skaffa hund och det är många stora, oförutsägbara kostnader som kan uppstå under en hunds liv. Inköpet ligger ungefär på en normal, säg golden retriever som är en väldigt populär ras. Den kostar cirka 12 till 13 000 i ett inköp. Då får du en hund som är registrerad i Svenska Kennelklubben. Du får ett friskintyg tillsammans med din hund. Och hunden är också ID-märkt. Det är alltså grunden till att du köper den. Sen ska du tänka på mat och du ska tänka på att du ska försäkra din hund. Bajspåsar naturligtvis för att man ska plocka upp efter sin hund. Så lägger man på de summan så ligger kanske priset på ett år cirka 20 000. Blandraser kan ju vara billigare men det kostar lika mycket att ha dem och de ska ju också försäkras. Men det är inte bara priset på hunden och kostnader för mat man som hundägare ska med i kalkylen. Om hunden blir sjuk eller skadar sig kan kostnaden för veterinärbesöken skjuta i höjden. Ja, det är därför du ska ha hunden försäkrad. Du ska ha hunden försäkrad på det sättet så att kommer du till veterinären, det kan kosta 20, 30, 40 000. Det beror på vad det är för någonting, men det är väldigt höga kostnader. Så där rekommenderar vi att alla hundar ska vara försäkrade. Och det är din trygghet också, så att du kan lämna den när det är något fel på den. Förutom pengar gäller det att ha tid för hunden. En fullvuxen hund får inte lämnas själv hemma mer än 5 timmar per dag totalt. Man ska alltid planera att man har tid för att ta hand om sin hund. Det är viktigt när den är valp att den då får sin vård som den ska ha. De rutiner som gäller i samband med att man ska ta ut hunden och sådana saker. Så att jag tycker att först och främst innan man köper en hund så ska man veta att man har tid att ta hand om en hund. Men nu finns ju också alternativ med hunddagis och det är ett bra alternativ. Kanske inte att en valp unghund ska vara 5 dagar i veckan. Det kanske inte alltid du ska lämna bort hunden från klockan 8 till klockan 17. Vi köper ju en hund för att få ett sällskap, för att få en familjemedlem. Och då är kanske man inte först och främst ska räkna med att lämna bort den. Men gör man det så finns hunddagis. Det kostar pengar, men det är ett bra alternativ. Och hundar har det bra på hunddagis. Men man behöver nödvändigtvis inte ha en välfylld plånbok för att skaffa hund. Det finns sätt att komma undan billigare. Man kan köpa en hund via hundstallet som finns i Stockholm och det tycker vi är en bra sak att kunna ta hand om en hund som ska omplaceras. Det finns även hundar hos uppfödare som ska omplaceras som kanske är lite äldre och det är ingen nackdel att ha en äldre hund och de kan kosta mindre.
Ja, det här 10-12 000 det kostar att köpa in en hund. Det ska du slå ut sen på 10-12 år som du ska ha den här hunden. Och då är inte priset kanske det mest avgörande. Du ska veta att du ska ha en ekonomi för att kunna fodra den här hunden. Att hunden ska kunna leva sina 10-12 år. Det är det viktigaste. Och titta inte bara på inköpspriset. Men vad säger hunden själv då? Ja. Fondbolagens förening har beslutat att fondsparare ska få bättre information. Därför vill de se ett jämförelseindex för alla fonder som också visar hur aktiva förvaltarna egentligen är. Vill du kolla dina fonder redan nu kan du alltid gå till fondkollen.se. Där ser man hur fonderna har gått tidigare. Det kan vara läge att vara på sin vakt mot företag som säljer saker via telefon. Företaget Rakexperten stäms nu av Konsumentverket för sin telefonförsäljning. Kunderna lockas tro att de får gratis rakhyvlar. Istället säger de tydligen ja till ett dyrbart abonnemang, säger Konsumentverket. Tingsrätten ska besluta om vite ifall försäljningen fortsätter. Det ser ut som om att det kommer att bli krav på amortering av bolånen. Enligt uppgifter är regeringen och allianspartierna överens om en lagändring. Den ska göra det möjligt att införa krav på amortering. När ett krav kan komma är ännu inte bestämt. Mer om det i nästa Din ekonomi då vi ska titta på ränteavdrag, amortering och bolåneräntor. Och hur du blir oumbärlig på jobbet. Så tills dess, håll hårt i din ekonomi.